10 minuter sena. Ja. Och när jag pratade med Hinken, han ringde, så sa jag att ja, men det, vi är där 11. Det var klockan 10:55. Ja. Ja, men vi är ju där 11, så det är ingen fara. Ja. Så har de shoppat också. Ja. Det har de haft tid med. Kan du köpa en biljett istället? Kommer tid. Ja. Jaha, och vad har ni att säga till ert försvar? Ursäkta, jävla kontant på vagnen, för att hoppa av i mitt försvar. Jimmy är ju för övrigt den här killen som ligger både på Universal också. Ja. Vi har väl nästan nått halvvägs till Köpenhamn. Kanske. Ja, det är något sånt. Står där, kvibilen. Ja. Vi tar nästan nått hela vägen. Men på namn har vi nog... Det är snart halvvägs i alla fall. Vi sov, åkte hem från gänget igår och snaggade hemma. Det var gött. Jävligt gott. Och vi har undgått att sova i värmen ännu en gång på den här turnén. Ja, i alla fall vi två. Ja, det är det. Våra barn sover ju dock nu. Är det gött att vi de sover där bak? Det är lugnt och skönt här fram. Nej, det var nej. Mättat han var jävligt bra också, men då var ju inte Loppa med, så att detta var det bästa. Jag tycker faktiskt att inte mina favoriter är nog något. Vad sa du? Ja, något vi gjorde på trädgården. Var det då när vi gjorde? Enda jag kan säga, hur naiv var jag? Getaway menar jag faktiskt det första när det var på så mycket folk. Men jag tyckte det var jävligt bra. Andra på Getaway var grymt också, men det här var väldigt bra också. Det här var det bästa. Grymma marspittar. Ja. Nej, det var jävligt bra. Mycket folk som kunde säga fuck yeah vid rätt tillfälle också. Det var plus på egna mark. Nu är vi på väg hem. Nu är vi under vattnet. Ja. Så att vi har... Utan flytvästar. Ja, vi sitter i våran ubåt. Vi har tagit oss vatten över huvudet.
Ja. Men hur är läget med dig då? Sitter du framme och dricker cola, danskola? Jo, det är bra. Jag smakar den bättre än svensk. Det är samma skit. Jag trodde att det smakar ju inte bättre än öl. Tänk om du får cola-spons. Cola är grymt, jag älskar cola. Nu är jag i alla fall på väg hem i våran feta bil och feta ska sova i vår... Lägg av. Behöver inte knida in, det knugga in i ansiktet på honom. Nej, han är inte fet. Jag ska dra ett sånt. Ja, jag kom igen. Lägg av. Fan vad gött. Det är The Rose. Tack alla... Thank you all Danish people for showing up at the Copenhagen place. Ah, fan. Mega, mega rooms.